Göteborg, denna underbara plats. Åh, jag kan inte få nog utav din charm, din puls, din doft. Doft, du är staden som får mig att le. Chloe, det är kul. Titt ut! Har ni fått paket? Får Noel en liten kram där, Chloe? Han är så ledsen. Bilar och grejer. Åh, oh, den öppnar sig. Kan ni hitta varsitt påskägg nu? Chloe. Vad snäll du är. Sitter på solen. Har du fått paket, Chloe? Titta! Kan du gå i startlådan? Oj, oj, oj.
Ja, vad är det för något? Yeah.